Plustecknet har två betydelser. Antingen att talet är positivt. Eller att det är ett additionstecken. Det vill säga, det talar om att räknesättet är addition. Minustecknet har två betydelser. Antingen att talet är negativt. Eller att det är ett subtraktionstecken. Det vill säga, det talar om att räknesättet är subtraktion. När minustecknet dyker upp ska du alltid fråga dig, är det en subtraktion eller är det talet som är negativt? Då du ser ett plustecken, det är inte alltid utsatt. Men du ska ändå tänka och fundera på, är det addition eller finns det ett positivt tal?